Hejsan! Här kommer nu den första genomgången på kapitel 2. Och det här kapitlet handlar om talteori. Och man kan enkelt säga att det är läran om de hela talen. Och i vanlig ordning så börjar vi med några begrepp som det är viktigt att känna till. Sådana begrepp som vi har stött på förut. Vi börjar med begreppet delbarhet. Vi vet att 12 är delbart med 3. Vi kan uttrycka det här på olika sätt. Vi kan säga att 3 är en faktor i 12. Vi kan också säga att 3 är en delare till 12, en divisor till 12. Vi har ett skrivsätt för det här. Vi kan skriva med ett lodrätt streck så där, och det betyder att 3 delar 12. Här, när man stryker över det där lodräta strecket, så betyder det delar inte. Så 5 delar inte 12. Och de hela talen kan vi med mängdklammer skriva på det här viset. Det är ju både negativa och positiva tal, hela tal, som ingår i talområdet Z. Vill vi bara prata om de positiva talen så kallar vi dem för N, stora N. Sen har vi ju jämna och udda heltal, och ett sätt att beskriva att ett tal är jämnt, som vi har jobbat med en hel del tidigare, det är att skriva det som 2n, 2 gånger n, där n tillhör de hela talen. Vill jag tala om att det är udda så kan jag beskriva det som 2n plus 1. Vi kommer jobba väldigt mycket med de positiva hela talen, och de kan man skriva som z plus. Alldeles nyss så sa jag att vi använder beteckningen stora N, men ofta så har man även med nollan i den talmängden. Det är lite olika i olika delar av världen, men oftast i Sverige när vi pratar om naturliga tal så är nollan också med. Vill jag begränsa det till bara alla de positiva talen så kan jag beteckna det så här, Z plus. Och vilka tal har vi här i de positiva heltalen? Jo, vi har talet 1, som är lite unikt. Vi har primtal. Och vad är det som utmärker primtalen? Jo, det är att de är ju bara delbara med sig själv och 1 förstås. Och sen har vi sammansatta tal som ju är alla andra tal, som består av fler faktorer. Och ett sammansatt tal kan ju alltid bryta sönder i sina primtalsfunktioner. Faktorer. Jag säger att jag faktoriserar talet. Och då finns det någonting som kallas för aritmetikens fundamentalsats, som säger att varje heltal som är större än 1 kan delas upp i primtalsfaktorer på ett och endast ett sätt. Och i det här avsnittet så kommer vi att jobba en hel del med just primtalsuppdelning av sammansatta tal, och därför så tar vi nu och repeterar de så kallade delbarhetsreglerna, som gör ett enkelt sätt att avgöra ifall ett flersiffrigt tal är delbart med olika faktorer. Om vi börjar med jämna tal, vi vet ju att alla jämna tal är delbart med 2. Hur vet vi då om ett tal är delbart med 3? Jo, ifall siffersumman är delbar med 3. Då är talet delbart med 3. Ta till exempel 114. Här har vi siffersumman 6, och då är den säkert delbar med 3. 114 delat med 3, det är 38. Vi tar 4. Hur vet jag om ett tal är delbart med 4? Jo, det är ifall de 2 sista siffrorna är delbart med 4. Och det kan vi inse. Vi vet ju att talet 100 är delbart med 4, det blir ju 25. Och då måste ju även till exempel 116 vara delbart med 4, eftersom 16 är delbart med 4. Delbarhet med 5, ja, det är ju ifall talet slutar på en nolla eller en femma. Och 6, ja, det är det ju. Delbart med 6 är ifall talet är jämnt. Måste det vara, men det måste också vara delbart med 3. För att om det är delbart med 3 gånger 2, då är det ju också delbart med 6.
Och slutligen, del vars med 9 är det ifall talets siffersumma är delbar med 9. För att sätta fast det här så tar vi och tittar på några exempel. Är följande tal primtal? Hur är det med 172? Ja, enkelt kollar jag siffersumman. 9, det är 10. Ja, det är inte delbart med 3. Men däremot så är det ju ett jämnt tal. Och det räcker ju med att jag ser att det är delbart med 2 så vet jag att det är inget primtal. Vi tittar på nästa. 177, det är inte ett jämnt tal. Hur är det med siffersumman? Jo, den är 15. Alltså inget primtal när det är delbart med 3. Vi tittar på 173. Inget jämnt tal. Vad har vi för siffersumma? Jo, siffersumman 11. Inte delbart med 3. Och inte med... Ja, det här var lite knepigt. Vi tar och testar det här helt enkelt då. Hur kan vi testa det? Jo, vi får testa helt enkelt om det är delbart med något primtal. Och räkna upp primtalen nerifrån och uppåt. Hur långt måste jag gå för att kolla det här? Ja. Om jag drar roten ur 173 så får jag det ungefärliga resultatet 13,1. Och det här betyder att jag behöver inte gå högre upp än till heltalet 13. Vi kommer att förstå det sen. Det betyder att jag testar med att dela 173 med talen 7, 11 och 13. Jag behöver ju inte dela med 2, 3 och 5 som är de första primtalen, för det vet jag ju redan att där har vi ingen delbarhet. Men 7, 11 och 13. Och jag finner att det går inte jämnt upp med någon av de talen. Så slutsatsen är att 173 är ett primtal. Sista exemplet här, 221. Hur har vi med delbarhetsreglerna? 2, 4, siffersumman är 5. Inget jämnt tal. Vi får göra som nyss. Vi får alltså börja med att kontrollera. Vad blir roten ur 221? 14,9 ungefär. Och då betyder det att vi behöver testa alla tal upp till, alla primtal upp till och med 14. Och det betyder ju, 14 är inget primtal, men det betyder till och med 13 då. Och det blir ju då precis som nyss. Primtalen 7, 11 och 13. Jag får kolla. Jag finner att vi har... en delbarhet för 13. 221 delat med 13 är nämligen 17. Och vi slår fast att det här är inget primtal. Och vad kommer det sig att vi inte behövde gå längre än till kvadratroten ur? Jo, jag vet ju att kvadratroten ur 221, om det är 14,9 så vet jag att 14,9 multiplicerat med sig själv med 14,9 det är 221. Och om det är så att det här talet 221 består av två faktorer, så kommer ju den ena faktorn absolut att kunna vara större än 14,9. Men den andra faktorn är ju mindre än 14,9. Och den fick jag ju fram när jag testade det här. Jag behöver alltså inte gå längre. För en faktor är säkert mindre än 14,9. Vi tar ett exempel där vi ska primtalsuppdela ett lite större tal som kanske består av många olika primtal. Hur gör jag? Ja, det här gör jag i små steg. Jag kanske börjar med att konstatera att den här är ett jämnt tal. Så jag bryter ut tvåan. 2 gånger 3888. Sen när jag går vidare så vad gör jag då? Jag kanske konstaterar att 88 är jämnt delbart med 4. Då är ju hela det här flersiffriga talet jämnt delbart med 4. Och då är vi här. 9, vi räknar ut siffersumman kanske. Ja, vi ser ju att det här är ett jämnt tal. Jag kan ju bryta ut en 2 en gång till. Eller jag bara beräknar siffersumman, för då har jag 18 och ser att det är jämnt delbart med 9. Det spelar ju inte så stor roll i vilken ordning jag gör saker och ting. Det är jämnt delbart med 9 och jag inser att jag kan bryta ut en 9 ur det här. Jag har det där. Och tittar nu på 108. Ja, där ser jag ju att det faktiskt också är delbart med 9. Siffersumman är 9. Och 108 delat med 9 får jag till 12. Och nu har jag bara kvar det sista här. Jag ska bryta sönder 12. Och det kan jag ju skriva som
4 gånger 3. Så, men nu ska vi ju skriva det som primtalsfaktorer och då tittar vi på det här. Vi ser ju här att jag har en trea där. Där har jag 3 upphöjt till 2. Där har jag 3 upphöjt till 2. Så jag har alltså 5 treor här. 5 faktorer 3, det vill säga 3 upphöjt till 5. Hur många faktorer 2 har vi? Jo, där har vi 2 och där har vi 2 och där har vi 1. Så vi har 2 upphöjt till 5 också. Resultatet blev alltså 2 upphöjt till 5 gånger 3 upphöjt till 5. Sen kan man ju som sagt gå i olika, gå de här stegen väldigt olika beroende på hur man ser på det hela. Men man ska ju landa i det där resultatet. Nu tittar vi på 323. Är det där jämnt delbart med? Det är inget jämnt tal och det är inte delbart med 3 heller. Och inte med 5. Ja, då tar vi och gör den här proceduren med att kolla kvadratroten ur först. Och gör jag det så ser jag att den är ungefär lika med 18. Så jag behöver kolla mina primtalsfaktorer upp till och med 17. Och när jag då tar 323 dividerat med 17 så ser jag att det går jämnt upp och resultatet blir 19. Alltså 323 är 19 gånger 17. Här ska vi också titta på hur man kan göra ett bevis som handlar om det här. Visa att om 3 delar A och 3 delar B så gäller att 3 delar A plus B. Hur hanterar vi det? Här är det lämpligt att låta A då vara lika med 3, till exempel K. 3 gånger K och B kan vara 3 gånger N. Eftersom båda innehåller faktorn 3 så kan jag skriva det så. Och K och N tillhör de hela talen. Och vi summerar A plus B, det vill säga 3K plus 3N. Jag ser att jag kan bryta ut trean, 3 gånger K plus N. Och för att vara riktigt tydlig så skulle jag kunna välja att kalla K plus N för en annan bokstav, M, som ju också är ett heltal. K plus N är ju ett heltal. Och skriva på det här sättet. Slutsatsen. Alltså 3 delar A plus B, vilket skulle visas. Och därmed är den här genomgången färdig.